I det här avsnittet så ska vi prata om faktorisering och vad faktorisering innebär. Och ni kommer ha stor nytta av faktorisering, så det är bara att hänga med. Så faktorisering innebär att man skapar en produkt av ett uttryck som innehåller flera termer som är adderade eller subtraherade med varandra. Och genom faktorisering försöker man göra ett uttryck lättare att läsa, lösa eller se samband igenom. Så om vi har det här exemplet, vi har 5 plus 5a minus 5b. Och vad är det för likheter mellan de olika termerna som vi har? Jo, men vi kan se att vi har en femma i varje term. Och då kan vi, som det kallas, bryta ut femman. Så vi skriver 5. Och sen skriver vi en parentes med de kvarvarande, det som är kvar. Och då har vi den första, så 5 gånger 1 är 5, det är femman. 5 gånger a är 5a, så den andra termen har vi a. Och sen 5 gånger minus b. Då, om man är lite osäker på, är det här korrekt? Då kan man testa med att multiplicera in femman med varje term. Och då bör man få det som man utgick ifrån. Vi kan ta ett till exempel. Till exempel 3a minus 18b. Och ibland så kan det vara lite svårt att se vad det finns för likheter. Men då kan man ta till hjälp av primtalsfaktorisering. Så om vi primtalsfaktorerar varje term, kanske det blir lättare att se. Och 3, det är ett primtal, så den behöver vi inte ändra på. 18, då primtalsfaktoriserar vi det. 18. Och det kan man skriva som 2 gånger 3 gånger 3. Och vi skriver ut det här. Så vi har 3a minus 2 gånger 3 gånger 3b. Och nu kan vi kolla, vad finns det för likheter mellan de här termerna? Jo, men vi har i alla fall en 3. Så då kan vi bryta ut 3. Och det som är kvar, det är ett a och sen 2 gånger 3b. Och 2 gånger 3, det blir 6. Så då har vi minus 6b. Så med hjälp av primtalsfaktorisering så kan man på ett lättare sätt se likheterna mellan olika termer. Vi tar ett sista exempel. Och nu har vi 3x plus 3x upphöjt till 2 plus 3x upphöjt till 3. Och då, om man inte ser direkt, så kan man också skriva ut de här och ta bort potenserna, skriva multiplikation. Så vi har 3x plus 3x gånger x plus 3x gånger x gånger x. Så nu kan vi se att varje term har i alla fall 3. Och varje term har minst 1x. Då kan vi bryta ut 3x. Och det som är kvar i varje term, första termen är 1 plus x plus 2x i sista. Så vi skriver som x upphöjt till 2. Så här kan man faktorisera och bryta ut en term.